Vi börjar med ett upprop. Moderaterna. Björn Todenius. Ja. Maria Gustafsson. Ja. Viktor Albertsson Tidestedt. Ja. Linda Fredberg. Erik Mellberg. Ja. Kerstin Isaksson. Torbjörn Löf. Ja. Monica Joby. Per Ang. Kerstin Bäckebo. Monica Lange. Matilda Fröjd. Anders Andersson. Patrik Holmberg. Ida Strandelin. Centerpartiet Bo Hagström. Marita Hagström. Torbjörn Jansson. Albert Eriksson. Liberalerna Nour Beyed. Annika Difrax. Idris Sain. Kristdemokraterna Kristina Grönvalls. Stig Eklund. Socialdemokraterna Jenny Gustrand. Jan Hassel. Lotta Wahlström. Reine Hilding. Ann-Kristin Erlandsson. Per-Arne Brandberg. Frida Karlsson. Carina Gullberg. Roger Viking. Jenny Holmer. Margita Dagobert. Susanne Mikkelsen Gunnarsson. Gada Naim. Kristoffer Alexandersson. Monica Högberg. Vänsterpartiet Maria Smedberg. Örjan Bergström. Kjell Andersson. Sverigedemokraterna Conny Sandén. Kenny Östlund. Lars Forsström. Lennart Ademo. Feministiskt initiativ Hanna Jansson. Maria Andersson. Sara Johansson. Monica Lange går in för Per Ang. Susanne Mikkelsen Gunnarsson går in för Jenny Holmer. Örjan Bergström går in för Maria Smedberg. Sara Johansson går in för Hanna Jansson. Och då börjar vi på punkt nummer 1. Val av justerare. Kan jag få några förslag? Björn Todenius. Jenny Gustrand. Kan vi då välja Viktor Tidestedt och Carina Gullberg som justerare till dagens protokoll? Ja. Jag finner att vi beslutar så. Punkt nummer 2, godkännande av dagordning. Då har vi punkt nummer 5, allmänhetens frågestunden utgår. Det har inte kommit in några frågor. Punkt nummer 8, taxa gällande alkohollagen tar vi bort från dagens sammanträde och återkommer nästa sammanträde. Kan vi godkänna dagordningen med de ändringarna? Jag finner att vi beslutar så. Punkt nummer 3. Finns det någon som känner jäv i någon fråga? Jag ser inte att någon har anmält något jäv.
Då var vi punkt nummer 4, aktuell information från kommunfullmäktige, och då har vi Björn Todenius. Ordförande, presidie, fullmäktigeledamöter, åhörare, revisorer tänkte jag säga, men det såg jag ingen. Det är en tid sedan vi såg sist, så att det kan vara bra att kanske ta lite information. Man kan ju aldrig informera för mycket och man kanske glömmer bort saker som har hänt. Vi kan ju se tillbaka på, efter förra fullmäktigesammanträdet hade vi ju ännu en upplaga av Riddarveckan som även den här gången var positiv, och vi hade några fina kvällar. Vi slog rekord en kväll där på Riddarspelen till exempel. Så att det är väldigt positivt. Det börjar röra på sig på Mogården nu också, på ombyggnaden. Det som vi tog beslut om här tidigare, att en utökad borgensram. Så att det ser vi fram emot. Och senaste tidsplanen är att det ska bli inflyttning då årsskiftet 25-26 på den tiden. Men det kommer att vara lite stökigt under byggnationstiden då, men man jobbar på att det ska fungera så smärtfritt som möjligt då. Som ni kanske läst i tidningen och sett på media då, det var ett antal media som var med då, så invigde vi en ny solcellspark här utanför Hova, eller i Hova kan man väl nästan säga, förra veckan. Och det var riktigt mycket folk som var där och mycket media också då. Och det var ju Muharrem Demirok, Centerpartiledaren, som invigningstalade då. Eller det var flera som invigningstalade, men han var ju där då som mest prominente gäst. Så vi hade lite samtal där. Och det är ju, vi jobbar ju med omställning i Skaraborg och det kommer ju en sån här energiförsörjningsplan för Skaraborg också då. Alla kommuner ska bidra. Och redan idag exporterar vi ju elkraft ifrån kommunen med tanke på vattenkraftverket som vi har. Och nu får vi den här solcellsparken då. Och har ni läst något så är det den första kommersiella eller stora agrivoltiska solcellspark. Det vill säga man kan köra med jordbruksmaskinerna mellan raderna och samtidigt producera. Så att, lite olika siffror hur mycket man minskar i produktion då, men kanske så lite som 20%. Men det blir spännande. Och Ekoväxt och Emil Olsson får vi se hur det här kommer att funka då, i praktiken. Men det är jättepositivt och det är ju egentligen en testanläggning kan man säga när det här kommer att funka. Och det är också något som Länsstyrelsen är positiva till. Annars ser ni att det kommer som svampar ur jorden här nu. Solcellsparker runt omkring, både här i kommunen då, söder om Hova och nere i Töreboda då. Och att det är så mycket koncentrerat här, frånsett att det lyser mycket sol, och det är att vi ligger nära stamnätet och Timmersdala med station och sådana saker. Så att det är bra anslutningspunkter här. Och vi har ju exempelvis den tänkta battericellsfabriken då, som vi kommer att göra av med mycket energi. Och Skaraborg får ju redan idag säga nej till ett antal etableringar för att det inte finns elkraft helt enkelt. Inte tillräckligt med kapacitet i nätet. Så det är ju positivt. Jag och Jenny vi har ju såna årliga möten med Västtrafik inför kommande trafikförändringar då. Det har vi väl pratat lite om tidigare, men positiva då inför nästa år eller för halvårsskiftet nästa år. Och det är att vi kommer ju få utökad busstrafik då mellan Gullspång och Mariestad. Så att den här tillköpsturen som vi idag köper kvällstid då, på vardagar kommer ju att den sista turen ska gå vid 10-tiden och det är det vi köper in idag. Så att den kommer ju försvinna då. Så det är ett prioriterat stråk. Gullspång, Mariestad. Så det är jättepositivt. Och sen är det lite andra mindre förändringar som kommer att ske också då. Det är inga tidtabeller klara än för nästa år då. Och sen lite kort kring MTG. Det har ni också kanske läst i pressen då. Mariestad har öppnat för att köpa löne- och IT-tjänster via avtal då från Töreboda och Gullspång. Så att så vi får se vad som är tekniskt möjligt där då. För det är en juridik också som man ska ta sig igenom då. Men det är ju positivt att de har öppnat för den möjligheten att som idag köpa tjänster då, fast inte via en gemensam nämnd utan via avtal då. Så att det rör lite på sig. Men annars så ser vi med tekniska då. Där kommer vi ju att förändra då, så det pågår ju också en process. Men allt tar ju tid och det har vi sagt också från våra sida att allt går ju inte att göra så fort då. Men det är en process som rullar. Så på tekniska sidan kommer det ske förändringar oavsett vad som händer i övrigt då. Det var väl det jag tänkte säga lite
kort kring aktuellt i kommunen. Tack. Tack så mycket, Björn. Då var vi framme vid punkt nummer 6 och det är rivning av fastighet, en lada, belägen på fastigheten Otterbäcken 22:2. Och där har vi fått ett förslag från kommunstyrelsen till beslut i fullmäktige. Kommunfullmäktige ger tekniska nämnden i uppdrag att under verksamhetsåret 2024 påbörja rivning av komplementbyggnad lada placerad på fastigheten Otterbäcken 22:2. Kan vi besluta enligt ställt förslag? Lennart Ardemo och sen var det Carina Gullberg. Tack. Ja, ärade mötesdeltagare. Jag måste säga att jag är väldigt trött på den här rivningshysterin som förekommer i kommunen. Va? Det är det ena huset efter det andra. Och den här lådan alltså, den gör inte mycket väsen av sig. Den har legat där i över 100 år och jag är säker på att den klarar 75 år till. Så länge taket är intakt alltså, så händer ingenting med huset. Det kan jag garantera. Och jag har varit inne där och tittat så jag ser det är som det brukar vara i gamla uthus. Det är inget fara med den. Och sen är det att kommunen har glädje och nytta av den där också. För det ligger ju sand där. Man använder ju sand och grusa med och lite av varje. Då kan man ha ett förråd där. Och den ligger så nära vägen alltså. Så den stör ingenting alltså. Det gör den inte. Om man tycker att man vill använda tomten för övrigt neråt där. Det är ju stora områden där som man kan använda. Så det har ingen betydelse. Så jag avsäger mig att det ska rivas överhuvudtaget. Tack för det. Tack. Tack så mycket, Lennart. Då var det Carina Gullberg. Ordförande, fullmäktige, ledamöter. Jag tycker tvärsom. Jag tycker det är bra att vi river den där. Men jag tycker att det ska vara rätt fakta i underlaget som vi får. Och det är det här inte. Så. I sammanfattningen så saknar jag jättemycket saker. Det är inte bara en lada som står. Kan vi få bilderna kanske? Det vore väldigt bra om sekretariatet kan hjälpa mig. För ni har det på så. Det är inte bara en lada som har puffat ner där som ni förstår. Det har stått ett hus som var bebott. Och sen heter det Främjandestugan där vi hade en massa midsommarfester och mulleskolor och allt möjligt där. Så. Det är också så att tomten har varit en möjliggörare för Vänerhamn att växa. Det står inte en rad om det här. Snarare står det citat. Lite längre ner. En rivning av fastigheten indikerar att kommunen tar ansvar för sitt fastighetsbestånd och avyttrar det som inte kan användas eller som utgör en risk för allmänheten. Om inte vi finns kvar här, så sitter ett annat gäng här och ska läsa det här och inte ens ha fakta med sig i sammanfattning, så tycker jag att det är väldigt tragiskt. Jag är för att man river, för att det är jättebra att vi tar bort. Men vi borde ha ett tillägg här, att man faktiskt berättar historiken och talar om vad vi vill med området. Det har också varit så att vi har varit för många år sedan så var Gullspångs kommun i clinch med en annan fastighetsägare där som ville bygga ut. Vi vågade inte säga ja eftersom våra planer säger något annat och vi hade Vänerhamn expansion. Så man hade mycket möte med den fastighetsägaren. Där vi sa till och med att men överklaga då till Länsstyrelsen. Så Länsstyrelsen sa ja till en utbyggnation av ett av husen. Nej, det är 2 bebodda som ni vet, hoppas jag, i området. Så. För att vi vågade inte ge den dispensen ifall det skulle komma fler som ville bygga så nära Vänerhamns område. Men det står ingenting om hamnens expansion eller något i sammanfattningen. Inte någonting. Så jag tycker att det är okej, tycker jag, att ta besluten. Men att skriva att det ska vara en äng, ja men vad vet vi? Så. Det borde stå någonting om att det här är en möjliggörare för det industriområdet som kan växa i Otterbäcken. Inte att man kan avyttra den som det faktiskt står i underlaget. Så rivning är jättebra, men vi borde ta beslutet. Men att kommundirektören får i uppdrag att lägga till det som saknas i historiken och vad det är till för området. Sen har ju Lennart rätt, alltså man använder det till, det ligger ju sand och allt möjligt så det är helt okej så. Men jag tycker att det saknas en hel del fakta och historik. Vill man
så tror jag att fullmäktiges ordförande kan berätta både det ena och det andra som har jobbat i närheten och jobbar. Och vi har också ett antal föreningar i närheten som kan lägga till saker i det här underlaget. Så jag är inte alls emot förändringen och rivningen, tycker jag är jättebra. Men vi borde ha rätt faktaunderlag för att det är andra som ska söka på sånt här sen. Och titta, och andra kanske ska fatta beslut. Och det står ingenting om vårt ägande, liksom varför vi har den här delen. Det saknar jag. Tack. Tack så mycket Carina. Då var det Björn Todenius. Vänner, vi har pratat om främjandestuga och midsommardanser och sånt på ett gruppmöte också. Så att, kring historiken, men det här är ju inte någon, jag är mycket för historia, men vi har jobbat på att inte ha så långa tjänsteskrivelser nu, utan ganska konkreta, och i sammanfattningen ska inte stå med så mycket. Då, så att, och själv det här området är ju utpekat för hamnen och framtida expansion, det vet ju alla om. Det läser man ju inte i det här dokumentet. Och nu ska vi uppdatera översiktsplaner också, så det är ändå viktigare. Det är bara att själva ytan inte ska göras något annat än en äng som står där. Så att det är inte så att man negligerar historiken på något sätt, men det är inte det beslutet handlar om. Och jag tror inte så många som går in och läser våra handlingar heller, så att jag håller med om historiken. Men vi har försökt att renodla då, så att det ska vara renare i, eller vi, kansliet, i underlagen då. Så att, och sen vad gäller för användning då, det är ju så att det krävs ett underhållsbehov på kommunens fastigheter. Vi kan inte bara lämna dem. Så att det är därför så de har ju tekniska rätt, vad har vi behov utav? Och den här finns inget behov av på tekniska verksamhet då, eller kommunens verksamhet. Utan det finns ett underhållsbehov då. Och lägga pengar på en lada så att säga. Och den har varit uppe för flera år sedan. Men då gjordes inte så mycket då. Men nu har man gjort en inventering av alla fastigheter då. Så att sen kan man ju ha synpunkter naturligtvis. Och det är någon som vill att hyra den här fastigheten för förråd också. Att ha förrådsverksamhet i den. Men då är det ändå kommunen som ansvarar för skicket. Och då måste vi lägga pengar på det. Så förslaget är ändå trots allt att riva den då. Mats Öhman, kommundirektören, skulle varit med här idag, men han fick sent förhinder då. För att han undrade just om man skulle svara på några frågor kring den här med rivningen då. Men han är inte här ikväll då. Så att jag tillstyrker ändå kommunstyrelsens förslag till rivning då. Så att, och användningsområdet är ju solklart, och det finns ju andra dokument för utvecklingen. Så att visst skulle det kunna stått med i dokumentet då. Så att, men det är som det. Tack. Tack så mycket Björn. Då frågar jag om vi kan gå till beslut och besluta enligt ställt förslag från kommunstyrelsen. Är det? Då har vi alltså två förslag. Ett yrkande från Lennart Ardemo att inte riva fastigheten. Och sen har vi kommunstyrelsens förslag till beslut. Då frågar jag på Lennart Ardemos yrkande. Ska vi besluta att inte riva ladan? Ska vi gå på kommunstyrelsens förslag och riva ladan? Jag finner att vi beslutar enligt kommunstyrelsens förslag. Då har vi kommit till punkt nummer 7. Och det är en policy för arbetsmiljö. Där har vi fått ett förslag från kommunstyrelsen till beslut. Punkt nummer 1. Kommunfullmäktige antar en policy för arbetsmiljö att börja gälla den 1 oktober 2024. Punkt nummer 2. Policy för arbetsmiljö antagen av kommunfullmäktige 2017-01-30, paragraf 8, slutar samtidigt att gälla. Kan vi besluta enligt ställt förslag? Jag finner att vi beslutar så. Punkt nummer 9. Där är det en redovisning om erhållet partistöd för 2024.
samt redovisning om erhållet partistöd samt begäran om partistöd för 2025. Jag hoppas att alla har läst de besluten där, eller vill ni att jag läser upp dem? Nej. Kan vi besluta enligt detta då? Redovisningen om erhållet partistöd. Jag finner att vi beslutar så. Nummer 10. Det är en delgivning, riktlinjer för gröna ambassadörer. Kan vi känna oss delgivna den? Erik Mellberg. Ordförande, fullmäktige ledamöter och övriga. Jag ska säga först att jag hade inte möjlighet att vara med på kommunstyrelsen, så jag hade tänkt att jag skulle kunna göra en tilläggsyrkande, men så är inte fallet. Men jag hoppas jag får möjlighet att ändå förmedla mina synpunkter. Det var en bra motion och en bra beredning. Men jag tänker så här att vi har inte haft så bra tradition när det gäller motioner. Det som har varit framgångsrikt har ju varit det som har varit väldigt konkret, nämligen arbetskläder och arbetsskor och så. Och jag tänker att det finns en lång historik med gröna ambassadörer och de flesta ideella. Jag har följt några. Jag tänker att om vi nu ska liksom prata ekonomi, så kanske det, om man börjar sköta ett område för 40 år sedan, då kanske det kostar några tusen, och 2024 kanske det kostar 20 000, och med en Mellbergsk nuvärdeskalkyl så kunde man, om man räknar 10 000 om året, så blir det åtskilliga 100 000. Så att det är, menar jag, liksom värdefulla insatser, oavsett om de är ideella eller om det kostar pengar. Och sen, jag kunde inte se det i underlaget att avsikten med det här, det var slytomter och ängsmark eller betesmark. Och det tycker jag är synd om det liksom ska stanna där, för beredningen relaterar till våra fokusområden, och där pratar man om levande centrummiljöer och attraktiva mötesplatser, så att det liksom blir svårt, tycker jag, att liksom skärma av det så begränsat när man har gjort en sån satsning. Jag vet inte liksom, ska vi i kommunen liksom klara budgeten genom att lägga ut uppgifter på ideella insatser på ringa eller inga kostnader? Det känns inte riktigt bra. Jag tänker om man har en yta som är i dåligt skick, för att liksom komma igång med det här skötselavtalet, då kanske man måste restaurera den där ytan. Jag tror inte att människor står i kö när det här protokollet är justerat och sätta igång med digitala ansökningar om skötselavtal. Det är inte självklart. Och jag har några saker mot bakgrund ifrån tekniska som jag skulle vilja föreslå. Men jag frågar er om det är någon som har liksom som har en skild uppfattning än det jag säger nu. Har jag liksom missat historien, så ber jag att få återkomma och säga hur jag skulle vilja
stärka den här motionen. Tack så mycket Erik. Då var det Björn Todenius. Vänner, vi pratade lite grann om det här innan då på gruppmötet. För det är lite viktiga poänger som har kommit upp då. Och det pratade vi också inför beredningen då. Att det måste ske en samverkan med tekniska på sådana områden då, som tekniska idag sköter. Grunden är ju såna här så kallade lucktomter som är bredvid en granne då, som en granne har tagit hand om och sköter då. Och det finns ju ett antal sådana redan idag. Men alla har inte avtal på det och därför de här riktlinjerna tas fram nu då, så att det tydligt framgår vad som gäller när man sköter om en sån här tomt då. Sen finns det ju massa aspekter fram och tillbaks. Och sen ser vi också nu med tanke på MTG-samarbetet och förändringarna tekniska så måste vi se på andra lösningar så att det kommer ju komma. Så att, men det är ju viktigt det gränslandet och det finns ju även föreningar som har hört av sig som vill sköta kommunens grönytor mot ersättning. Så att det finns ju massor att göra men det är ett steg på vägen i alla fall och det är positivt med de här riktlinjerna utifrån den här motionen kring gröna ambassadörer. Sagt. Men det är ju riktlinjer och de tar ju då kommunstyrelsen och det är 9 fullmäktige som biföll motionen att den skulle genomföras. Och nu är det en delgivning så att ni ska känna er informerade. Men vi får ju ta upp det i kommunstyrelsen och i tekniska, Erik, på eventuella justeringar. Nu får vi testa det här då. Vi gjorde lite små justeringar för från början så stod det att man fick inte plantera eller göra någonting på de här tomterna. Men menar samhällsföreningen och andra planterar ju lökar exempelvis idag. Då ska man inte få plantera lökar på en grann. Men tanken är att har man en grannfastighet så ska man så inte annektera den, förlänga sin häck så att det ser ut som det är ens egen tomt och sådana saker. Sådana installationer får man inte göra då. Eller göra någon parkeringsplats eller någonting annat. Så att, men det är viktigt att vi får styr så att vi har riktlinjer för sånt här. Så att det är positivt. Tack. Tack så mycket Björn. Då var det Carina Gullberg. Ordförande, fullmäktigeledamöter. Det är bra att vi kommit så här långt. Och det är precis som både Erik och Björn säger att det finns föreningar som sköter, det finns privatpersoner som sköter, det finns företag som sköter. Det här är ju ett sätt att få riktlinjer och få lite ordning och reda. Så. Men det är lite träligt att man ska behöva vänta. Jag är en sån där som sköter en liten bit för vi råkar köra ner ved på ett visst ställe där ni vet var jag bor så. Och jag hade ett skötselavtal men nu har jag fått vänta på de här riktlinjerna 9 månader och det är lite träligt så. För jag vill att det ska vara rätt. Tycker jag, när man har ett område som man sköter så man vet att det här har man att förhålla sig till. Om nu tomten blir såld eller vad det nu är för någonting. Men det här är liksom ett bra första steg, tänker jag. Vi har några föreningar som har fått lite ekonomisk stöd för att de har skött olika saker. Och det är ju också något man får väva in hur man gör. Men tanken är ju inte med motionen att vi liksom ska ta hela tekniska området så frivilliga ska ta liksom allting. Det är inte meningen utan det här är ett sätt att kanske utveckla de samhällena som vi bor i och hjälps åt helt enkelt. Så att jag tycker att det är ett väldigt bra första steg och man kommer alltid behöva justera de här bitarna och faktiskt kanske ge sig ut och titta för det finns ju några ställen där man har annekterat och inte har avtal, det vet jag. Men då får man göra det med takt och ton så och inte bara dundra in utan det är, man kanske inte vet ibland vems tomten är så. Så att jag tycker att det här är ett väldigt bra första steg. Tack. Tack så mycket Carina. Erik. Ja. Tack så mycket ordföranden. Det är så här att tekniska nämnden har man tagit fram dels den här planen med den här majkarta och där man ska se olika områden. Om det är då gräsklippning, slaghacksyta eller ängsmark. Det är en sak. Ja. Men så i den planen som jag tror inte vi har sett här så står det ett förord för Mariestad, Töreboda och Gullspång. Och det förordet för Gullspång, det har inte vi varit involverade i utan det är någon tjänsteman utomstående som har gjort det där förordet och jag gick i taket på det. Jag kände inte igen mig. Jag kände inte igen Gullspång i den terminologin. Va? Det var Agenda 2030 i kvadrat och jag tänker vi måste liksom komma ner på rätt nivå och göra saker. Va?
Och det där har jag förmedlat till kommunledningen, till kommundirektören. Och kommundirektören har också medverkat i det förordet som vi ska kunna, det ska kunna vara en plan för oss när vi sätter igång med det här arbetet. Och det tycker jag är jättebra. Och då ingår det då att det var ett förslag ifrån Mats att man skulle avsätta medel så att man kunde göra samarbeten och avtal med byalag, samhällsföreningar och så vidare. Och då utgick vi från, då var det centrummiljöerna, och det finns ju med här alltså attraktiva mötesplatser och levande centrum, så att jag hoppas att jag inte är fel ute där, va? Och där finns det pengar avsatta i budgeten till nästa år. Och vi har ju en budget i tekniska, fastighet och gata på 4 miljoner, och det är vi som ska styra det. Och vill vi göra någonting så, det är inte så att det liksom är pengarna som är hinder här, utan det är mer, tänker jag, handlaget och viljan att vi ska kunna göra saker. Och det här med dialogmöte, ja, hur ser dialogmöte? Vi pratar om trygghetsvandring, vad är det för någonting? Jag tycker det här uttrycket stadsvandring, att man gör det här, att vi gör en stadsvandring i våran kommun med de som är inblandade, så att det blir något konkret och bra av det. Och då kan vi identifiera de här ytorna. Jag tänkte inför KS förra gången, fast jag inte kunde vara med, jag åkte runt och tog kort på bra ytor och ytor som är lämpliga att sätta igång och jobba med. Så att jag tror inte att det är inget sånt hinder, utan jag hoppas verkligen att vi kommer framåt med det här. Tack. Tack så mycket, Erik. Kan vi då känna oss delgivna de här riktlinjerna för gröna ambassadörer? Jag finner att vi känner oss delgivna. Punkt nummer 11 där, det har kommit in en fråga ställd till barn, utbildning och kulturnämndens ordförande. Den kom in lite sent, så då ställer jag frågan till fullmäktiges ledamöter om vi kan ta upp den frågan idag. Ja. Då lämnar jag över till Viktor Tidstedt. Du inleder, ja. Ja, ordförande, presidie, ledamöter och övriga åhörare och press. Ja, som sagt, vi har skickat in en fråga, och den har inte kommit in för sent, men det har blivit lite missförstånd i hanteringen av frågan. Så att av respekt för det så är jag glad att Viktor ändå ställer upp och svarar på den med den korta tiden han har fått på sig och förbereda sig på ett svar. Men det är ju så att vi skickade in för ett år sedan en motion om att vi vill öka tillgängligheten till fritidsgården i hela kommunen. Och ni kan ju läsa i underlaget, det handlar ju om att vi vill skapa en mer meningsfull och utvecklande fritid för våra barn och unga. Det är ju väldigt viktigt i många avseenden. Det handlar också om att öka unga och barns inflytande och delaktighet i samhället. Och också om att vara en attraktiv kommun, som vi pratar väldigt mycket om just nu. Och vi har också sett i media i sommar här att det har varit lite skadegörelse runt om i våran kommun. Och vi behöver ju fundera på hur vi ska motverka det här på ett positivt sätt. För ett år sedan då skickade vi in den här motionen, och vi har ju våra riktlinjer att beredningen bör vara klar inom ett år. Vi var ju själva inne på det lite innan, att vi drar saker i långbänk. Så jag tänker att jag passar på att ställa frågan nu då. Och det är ju lite då hur långt har nämnden kommit med beredningen av ärendet? Och hur ser ordförande på frågan att kunna utveckla och bredda våran fritidsgård i Gullspångs kommun? Tack. Tack så mycket, Jenny.
Tack så mycket ordförande för ordet. Ja, ledamöter, övriga åhörare och press. Jag kan väl börja med att intyga på Jenny sa här att idag klockan 10 ungefär så fick jag meddelande om att jag skulle få den här frågan. Och jag har gjort mitt bästa för att kunna svara på den så gott som bara går med de förutsättningar som är. Det är så att den här frågan har varit uppe i vår presidieberedning under vårkanten i Barn- och kulturutbildningsnämnden. Då hade vi fått ett förslag med ett underlag på vad det skulle kosta att öppna och ha fritidsverksamhet också i Hova. I Hova samhälle helt enkelt. När vi fick detta förslaget så var vi i presidiet överens om att vi ville få ytterligare förslag på hur man skulle kunna göra detta på ett annat sätt än att bara skala upp verksamheten med att ansöka pengar från fullmäktige eller kommunstyrelsen att skala upp då. Och då var det till exempel att se, men finns det möjligheter att man har öppet någon dag i Hova och istället då kanske har stängt i Gullspång den dagen och så över så. Jag pratade senast idag med skolchefen om detta och det är ju tyvärr som alltid när man hanterar kommunal verksamhet att det är också en fråga om resurser och budget. Som det ser ut just nu så ser de inte möjligheten att kunna utreda. De kan utreda den frågan men de ser inte att det finns möjligheter ifrån verksamheten att göra en sån lösning att man har öppet på båda delarna utan att man ska göra en förfrågan om ökat tillslag helt enkelt då. Men med detta så kommer frågan mest troligen komma upp i vår nämnd snart för att komma vidare till kommunstyrelsen, KSAU kommunstyrelsen och sen upp hit. Så får vi se vad det blir för något av det därifrån. Det är ju så att vi har ju också, den här kommunen kanske inte är världsunik, men lite unik är vi ändå. Att vi har 2 stycken ganska jämnstora orter. Men vårt högstadie, det som är våra främsta besökare, alltså eleverna på högstadiet, våra främsta besökare av vår fritidsgård, de går ju också då från högstadiet direkt till fritidsgården. Och kan också då ta Västtrafiksbussen hem på kvällen om man bor i Hova till exempel. Så det är ju inte så att fritidsgårdsverksamhet som vi har, om den enbart ska ligga i Gullspång så är den ju också tillgänglig för de som bor i Hova. Och de har också ett busskort som kan ta sig hem senare då. Om de skulle vilja vara på fritidsgårdens aktiviteter. Sen var jag också tvungen att läsa på den här motionen igen. Det är ju så, minnet är ju bra, men man vinner ju inte alla detaljer. Och då var det lite om lovskola och liknande. Och då kan jag bara tipsa om att kommunen och nämnden fick då information innan sommarlovet, eller precis när sommarlovet hade börjat, om det aktivitetsprogram man hade tagit fram med olika aktörer. Då man kunde se att vi hade i alla fall i snitt, skulle jag säga, 3 aktiviteter i veckan som kommunen eller andra aktörer i samarbete höll. Och i stor del så var detta i samband med fritidsgårdens verksamhet också då. Där man anpassade verksamheten mot olika åldrar. Ibland kanske var för de som gick i årskurs 5-6, ibland var de bara för högstadiet och vice versa då för att det ska vara åldersadekvata aktiviteter. Så det är någonting som också arbetar med. För även ifall vi har lov i skolan så ska ju fritidsgården fortsatt kunna vara öppen. Sen är det så nu att på grund av de resurser som vi har så är det öppet, om jag minns rätt nu, 2 dagar i veckan. Om det var jämn eller ojämn vecka och sen 3 dagar i veckan den andra jämn eller ojämn dag. Så. Tack för ordet. Tack så mycket Viktor. Då var det Jenny Gustrand. Så, tack för svaret, Viktor. Och det känns ju bra att frågan är levande. Och jag förstår ju också det här med resurser och möjligheter. Men jag tänker att man kan ju också tänka utanför boxen ibland och fundera hur vi kan göra det på andra sätt. Jag vet att det finns exempel på kommuner som jobbar tillsammans med föreningar och ideell sektor för att kunna skapa mer aktiviteter för barn och unga. Sen hade vi också, det var väl 1,5-2 år sedan vi pratade om det här också i fullmäktige med motorburen ungdom så att vi skapar de här attraktiva fritidsaktiviteterna som man faktiskt deltar i än att bara ha en fritidsgård öppet. Jag säger ju, det är ju inte fel att bara ha en fritidsgård öppen, men man måste ju också vilja gå dit och känna att det är motiverande och kul. Ja, men tack så jättemycket. Då tackar vi för den punkten. Och
har kommit fram till punkt nummer 12. Det är en avsägelse av politiskt uppdrag. Ida Strandelin. Kan vi känna oss delgivna den och skicka den vidare? Jag finner så. Punkt nummer 13, det är också en avsägelse av politiskt uppdrag. Sven-Erik Roslund. Kan vi känna oss delgivna och skicka vidare? Punkt nummer 14, även det är en avsägelse av politiskt uppdrag. Johan Svensk. Kan vi känna oss delgivna och skicka den vidare? Punkt nummer 15, där har vi också en avsägelse av politiskt uppdrag. Katarina Kejser. Kan vi känna oss delgivna den och skicka vidare? Sen har vi kommit till punkt nummer 16 och det är valärenden. Och då får jag be Viktor och Karina. Länder också. Ja. Jag har inte så mycket att komma med. Nej, det är Som bra. du ser. Nej, det är bra. Tack ordförande för ordet. Så vi kunde läsa i handlingarna på avsägelse av Katarina Jansson Keijer, så hade hon också ett förslag på vem som skulle ta över den här platsen. Det är ju inte så att hon får säga det egentligen, utan det är vi fullmäktige som beslutar detta. Men det är också då FIs önskan att Hanna Jansson tar över hennes plats i kommunstyrelsen. Ja. Så min fråga är om vi kan göra så. Kan vi besluta enligt valnämndens förslag? Jag finner att vi har valt in Hanna Jansson. Tack så mycket. Bra, och de andra återkommer vi till. Ja, det gör vi. Ja, då emotser vi det nästa sammanträde om vi får några nya. Ja, då har vi kommit till avslutning på sammanträdet och jag får tacka för dagens sammanträde. Jag vill påminna om att det finns en kasse där med lite information, reklam från Gullspångs kommun, så jag hoppas att alla tar med sig en sån idag. Och klockan är 6:50. Tack så mycket för idag.